Då ska ni vara hjärtligt välkomna till ett avsnitt av Ultimate Guitar Gear Podcast. Jag heter Ulf Edelund. Och jag heter Fredrik Ingemar. Ja men vad gött. Vad ska vi prata om idag Uffe? Jo men det ska jag tala om för dig. Vi ska faktiskt göra en liten återkoppling till det vi pratade om sist, det här med Vintage. Vi ska snacka p s VS, eller hur man nu ska se det. Versus. Versus uh, och paffar då. Ja, fan vad kul. Och vi har ju då möjligheten att göra rent praktiskt. Så jag tog gud det vi ska jämföra, så ni får lyssna på. Ja. Yes. Och uh, Fölster ska snacka uh, lite grann om vad som händer under våren här. Vad är mm. på gång liksom? Och sen har vi en ascool fuss från Square Wave BD som heter Sadist. Bara en sån sak. Ja, eller hur. Så häng med. Vad roligt. Ja. Att få låta lite. Vi, vi, vi snappar upp det här lite grann. Vi pratar om hur gammalt låter. Så tänkte vi mm. så här. Ja, men kan vi inte låta hur gammalt låter? <laughs> ja, precis. Och så kom det tillbaka den här tanken om P90 versus Puff. Mm. För det tycker jag man får frågan om hela tiden. Mm. Och jag tänkte vi skulle börja med lite äh, historia först, kanske, bakom mm, där. Mm. Fölster gjorde ju en Veckans Fölster om P90 som är väldigt, väldigt bra. Men vi gör yes. lite recap på den. Mm. Men innan vi börjar, äh, vad tycker du skiljer de två med ett ord? Eller två ord? Oh, det går inte nästan med ett eller två ord. Um. Två ord för att beskriva en humbucker först. Uh, oh. Um. Satt jag det på pottan nu? <laughs> Lite. Jag här. Men men så här. Eh, eh, kompression av topp. Kompression och topp. Kompression mm. och topp. P90 då? Eh, fett mellanregister. Ja. Mm. Du då? Eh, nej, men Eftersom vi ska prata om gamla paffar idag då, så mm. säger jag... Luftighet mm. och skör. Mm. Mm. Men ändå fet. Okay. <laughs> eh, P90 så tar jag ett... Eh, eh, bark, mellanregistret Bark. Ja, just det. Som mm. ja, oftast används. Ja. Men, eh, men Man ser också på en fin topp. Ja. Man ser på svenska skäll. skäll. Det är något som det är. Skäller. Skäller. Skäller, låter inte ja. lika bra. Nej. Men, äh, ja, mm, spännande. Mm, Får mm. se om, vi, om, om ni tycker likadant när vi testar sen då. Men, ja. lite bakgrund. Ja. Eh, 1946, mm. så kände de att den här Christensen-micken, va? vad heter den? Charlie Christensen. Charlie Christian. Christian, förlåt. Mm. Christensen, det är en mm. annan i det. Eh, eh, han, den micken hade de kört länge. De mm. behövde något nytt. Och den som då har fått cred för det här, enligt patent och sen saker, är någon som heter Walter Fuller. Mm -hmm. mm. 1946. Mm. Eh, 1947, om jag har förstått rätt, så kom då P90 i produktion. Mm. P90 är en single-coil-mick. Eh, eh, men den är byggd som en humbucker. Vad innebär det då? Det hand, innebär att magneterna sitter under, som på en humbucker. Alltså stavar, magneter, som Just sitter det. då eh, diagonalt med mikrofonen. Till ja. skillnad från... En strata mycket där, där själva pole är magneterna kan man Just det. säga. Mm, mm. Eh, och det gör ju då eh, att den skiljer sig ganska mycket från en, en traditionell single-coil. Eftersom den single-coilen är då lite sprödare i tonen, mm. lite toppigare. Mm. Medan då en P90 blir lite mera mellanristerfokuserad. Mm, mm. Och barkig då, skällig så att säga. Mm, mm. Eh, den har ju då, det finns två olika... Eh, ja, det finns väl fler nu för tiden, men traditionellt mm. så fanns det Dog Ear. Mm. Eh, och det betyder då att eh, P90 sitter fast i en kåpa som skruvas fast i gitarren. På mm. eh, juniorer, eh, eh, epifoner höll säga, ja det är också, men, men sådana här eh, 330 och sånt sitter Dog Ears på. Mm. Och så kåpan går ut som en litet öra som man som då sitter, har en skruv som går ner i toppen. Exakt. Ja, och den andra varianten kallas för Soap Bar. Mm. Eh, för att det ser ut som en, en tvål helt enkelt. En tvål och ett hundöra. Ja, ja exakt. Mm, mm. Eh, och den, den Soap då skruvas fast rakt ner i kroppen genom mikrofonen. Mm. Med två stycken skruvar. Så att på den gitarren vi har idag, som vi ska, på 54an här, är det Soap Bar. Och de här kom ju egentligen på alla Gibson-gitarrer på den tiden. Då. Mm. Bytte ut det och hängde med fram till ja, 60-talet. Sen försvann de. Eh, och ersattes av mini som kom lite senare. Mm. Eh, men. Pojkarna i England, äh, punkpojkarna, Johnny Thunders och de här, då började använda de här gitarrerna igen. Uh, han, för... han är förvisso amerikan, men... Ah, okay. ja, not, ja, men ja, han hängde not. där. Ja, ja, han, han är en del av punkvågen. Ja, uh, absolut. Uh, förlåt. Ja, det är, är lugnt. Ja. Uh, jag tänker på London när jag tänker på honom. Jag vet, mm. Han bodde väl där länge. Ja, de hette till och med New York Dolls. Uh, det är sant, ja, det är sant. <laughs> <laughs> det är sant. Men hans solo karriär. Ja, ja. Ah, ja, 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 Men det fanns ju en annan herre i, i London, eller England, som var väldigt känd för P-90, så det är ju Pete Townshend då. Klart. Och Carlos Santana och alla de här, alla körde ju det här lite, men så att det var ett poppis igen. Mm. Och de här, inom punkbandet så var det ju framförallt då för att det var det här soundet också, men också så var det de ju billiga gitarrerna som hade p 90 ja, Det var ofta specialer ja. och framförallt juniorer som var så här på Budgetmodellerna, äh, ja, precis helt mm. enkelt. Mm. Eh, så att de fick liksom en upp, uppgång igen kan man säga. Mm. Eh, men om vi går tillbaka då till, till 50-tal så var det ju så att Les Paul då, han han var inte så förtjust i det där liksom hummet, så han började utveckla dummy calls och sådana saker. Och det ska mm. leda oss in till sen, när du ska prata lite om ja, paffen. Mm. Men man kan väl stäga, säga att P90 försvann lite från scenen på 70-talet. Mm. På grund av att det kom nya grejer. Gibson kom i sina mini istället, till exempel, mm. och satte det på alla gitarrer som hade P90 innan. Mm. Eh, handbacken kom ju då 57 såklart och dödade p 90 egentligen. Kan ja, säga. och sen i och med att det blev sånt uppsving för alla de här Burst-spelarna Jimmy Page och Clapton och, de här, och alla hade ju handbacker. Så att det blev ju det soundet liksom, på något sätt som folk jagade på 70-talet tror jag. Ja, men absolut. Mm. Men också att det väsnades väldigt mycket i de här ja. eh, ganska osofistikerade ljudriggarna som de turnerade ja. runt med. Marshalls på järnet ja. till exempel. Och mm. alla som har hört en gitarr på en scen i USA. Det är ett land som är väldigt framåt, men på el, där ligger de fan <laughs> efter. Nej, men det är, det är hemskt, alltså. Mm, det här mm. 60-cycles hum, liksom, mm. som ligger och... Eh, med en, en, en enkel ljusrig i samma rum så går det nästan, det går inte att spela Nej. nästan. Framförallt på den tiden, då var det riktigt. Ja, så. men också mm. lite då. Men, mm. jag vill hävda att p har fått en jäkla revival på sista tiden. Och det här grundar jag mig, självklart har det ju med att vintagegitarrerna som sitter P90C då har varit lite mer affordable. Mm. De har ju dragit något fruktansvärt nu också. Mm. Men också soundmässigt, för jag brukar kolla på den här CMA Awards. Mm. Det här brukar man kunna se trender. Mm. Och det var liksom så här för några år sedan, då började alla använda P90 plötsligt igen. Mm. Eh, och jag vet att vi har pratat om det förut. Jag kanske tror också att det har att göra med att det nu är lite mer hanterbart när man har in ner och förstärkan inte står på scen och sen saker. Ja, just det. Att man liksom eh, får bort det som gör att det hummar i stärken och LED-lampor och så. massa sådana ja. grejer som gör ja. att det blir, blir eh, lättare att använda P90. Eh, och... Eh, Ja, men, eh, både du och jag har väl lite hatkärlek till en P90. Mm, det är liksom mm. himlen eh, och, och ibland så tycker man ah, det kanske är lite för, för mycket middag hit hittar dit. Mm. Eh, men eh, ja, det är en cool mick helt enkelt. Och mm. jag tror att det var så att när de kom så var det Al-Nico 3, precis de mm. tidiga. Men oftast är det en 5 nu kan man väl säga. Eller mm. de senare hade det. Mm. Och de är inte så starka. Kan man tänka. Och egentligen behöver man inte ens prata om det. För det är egentligen inte relevant. Men Nej. man upplever nog att de är starkare än vad de mäter. Mm. Och sen så ska vi också säga att det är väldigt stor skillnad på 50-tals... P90s och 60-tals P90s tycker jag. Mm. 60-tal är lite aggressivare, lite mer topp i än 50-tal. Mm. De är lite, och det kanske har med det där al Alnico... att, att det blev en högre siffra på al vilket också gör en starkare magnet, mm. vilket också för med sig ett mm. annat sound. Ja, precis. Men allt har sitt, liksom. Ja, för jag tror att Gibs som gick mot, med Alnico och 5 tror jag, på 60-talet, både på Unbuckers mm. och P90s, tror jag, har jag fem om, läst mm. någonstans. Så det kan också ha med det att göra, absolut. Precis. Och sen det du säger liksom det här med att, att det låter som att de har så hög utsignal. Tror jag, precis som du också sa, att det, att det har mer med hur den är EQ-ad. Ja, verkligen. Att det är ett väldigt... Den sticker ut. Ja, alltså den är nästan en så här, de, alltså man snackar handbackers, Skillnad handbackers och P90, så är det nästan varandras motsatser. Ja, Alltså en handbacker är jag, ja. nästan skopade skopad middag, medan, medan då en P90 tvärtom. Mm. Ja, ska, ska jag ta vid? Jo, men bara, precis. Ja. Jag bara, jag, bara mm. hänger, jag gör en liten brygga här med... Mm. Les Paul då introducerades ju 1952 mm. och då hade den P90. Mm. Eh, 53, 54 där någonstans så kom ju också den här Staple-micken och det är, det är ingen P90 men den, det ser ju, alltså den är i samma format fast den är i en helt annan konstruktion. Mm. Men det var ganska tidigt som gubben Les Paul då började jobba med att han la liksom dummy coils då för att, mm. störa, för att liksom få bort hammet helt enkelt. Så man ja, kan det. se det på hans, hans tidiga gitarrer har nästan alltid under plektrumskyddet extra sån här coils som ligger, mm. som inte då sitter ihop. Mm. Och det var väl det här då som han och Seth Lover va? Mm. Helt enkelt tog yes. tillvara på den mm. kunskapen och då blev det då blev det en humbucker. Och jag tror, jag tror att det är... brygga många... va? Ja, men brygga. Snyggt. Proffsigt levererat. <laughs> uh, nej, men alltså humbuckern som kom då uh, på... Kom mitten, den började liksom kollas på mitten på 50-talet. Och jag tror att, precis som du säger, att Les Paul hade då försökt komma under för med hela. Men sen fanns det också en annan grej som var, och det var ju att de började känna lite... De började känna att någon andades i nacken på dem, och det var ju Fender. Som hade varit väldigt progressiv och kommit med sina solida gurer. Så att jag tror att dels för att lösa det här brummet men också för att göra något nytt och göra annorlunda. Försöka hänga på det här armracet som var på elgitarrsidan då. Exakt, och så mm. har vi filtertron och Gretsch också. Just det, och det får jag absolut inte glömma. Ray Butts glöms väldigt ofta bort och filtertron micken tror jag. Om det var så här att han var före Set Lover men att han kom senare med patentansökan eller hur det nu var. Men bägge mickarna började dyka upp i på under 57. Ja, ja. I alla fall så, så att Seth Lover då, som är den här legendariska eh, ingenjören eller tekniken på Gibson, eh, var, fick då uppgiften att konstruera den här micken. Och fick säkert en massa input från Les Paul. Ja. Och eh, den dök först upp 56 i en lapstil, en åtta strängad lapstil. Ja, så det finns bilder på en åtta pull alltså pieces puff från 56. Just det, den har jag nog sett bild på någon gång. Ja, precis. Mm. Eh, som var liksom en förhistorisk puff. Men sen så från jag tror februari 57 så börjar då de här uh, hanbacka dyka upp i i princip alla gurer som har haft p innan. Och ersatte den. Och, och, och egentligen så är det två P90s bredvid varandra ju. Ja, alltså. Alltså rent konstruktivt, det ser ju, det är två magneter. Teoretiskt sett. Ja. Och så, så att som löser det hela var helt enkelt att istället för att ha en då, eh, ja en spole så att säga, som, som eh, p 90 var, så satte man två spolar jämt varandra. Och de var inte då i parallell utan en serie, men de var då vända mot varandra, alltså fas, ur fas mot varandra. Och det var hela grejen, därför att det man gör då är släcker ut det här, 60 hz eller den här 60 Fight fire with fire. Precis. så mm. att den släckte ut det här brummet som då fanns i alla de andra mickarna. Så att det var det de gjorde egentligen. Precis, och mm. det här har vi också snackat om förut att eh, det går ju inte att göra sådana här spolar exakt likadana, framförallt Nej. inte på den tiden. Så att den är ju inte riktigt helt ham. Fri. Medans då de här fluensmickarna som finns idag, där de, där de gör sådana mikrolinningar eh, som är mycket mer kontrollerade. Mm. Du vet när man stackar sådana här kort på varandra istället. De är ju helt humbucker. Ja. Och, det, och det du beskriver nu är ju också någonting som är lite grann skärmen med en ja, paff. Därför att verkligen. det här att den inte är 100% likadana de här spolarna gör ju en del av magin. Det här som jag kan säga att en bra, en bra paff kan ibland låta lite ur fas, mm. vilket det är lite grann ja. Men i alla fall så 57, från februari 57 så dök den upp. Och humbucker betyder ju att han, back the hum, att mm. man tar bort helt enkelt brummet. Blev den. Och den fick då en liten sticker på sig som det står patent applied for. Mm. Vilket är då orsaken till förkortningen PAF. Paff då. För när kom patentet? Det var 60 va? 59 kom patentet. Ja, just det. Men stickern kom inte förrän 63. Det var så sent. Ja, visst. Ah. Så att patentet fick de 59. Ah. De kanske hade mycket så det räckte jag Och så hade de säkert stickers och sen satte de dit, inte ah. den här patentnummer som blev sen då, ah, kom det. från 63. Eh, och det intressanta av allt det är att det här patentnumret som kom 63 var ju inte för patentet Nej, för mikrofonen, det. utan för trapeze stallet just det. Så om det var bara för att lura konkurrenterna eller om de bara hade gjort fel, vet ingen riktigt. Men det är intressant När kom detalj. det riktiga patentnumret? Uh, patent number alltså kom i 63. Ja, men jag tänkte om, om det var trapeze. Uh... Jag vet inte om det någonsin ändrade det. Eller om, det, var, om det alltid var det här patent number, Nej, inte alltid det med, är fel. Eh, eh, någon där ute, Micke myr kanske, kanske vet. Ja, jag vet, jag, jag kan, det är en bra, jag har aldrig hört att de ändrade det. Nej, men det finns väl olika, alltså T-topparna har väl inte samma... Jag har bara hört att det heter patent number sticker, jag har ja. aldrig tänkt på att det är olika Nej, nummer. Man jag... brukar prata om early patent sticker number och Senare. Så ja, det kanske är det. Det ja. kanske ja, det får vi... Spännande, ja. då får vi lära oss något nytt. Ja. Och i alla fall den här lilla då är ju den som gav namnet till micken och är ju en, liksom en sån grej som man kan känna igen en gammal mick på. Men under 57 så var det ju, nästan ett halvår där så gjorde de då mickar utan sådana stickers. Och det är sådana vi ska testa idag. Yes. Pre, så pre-stickers var under 57 och sen någonstans under mitten, slutet på 57 så dök den här stickern upp och fanns då på mickarna fram till någonstans andra hälften 62. Mm. Och då dök den här pattern Number upp. Andra mm. kåpor också va? på de här som jag har. Ja, grejen var så här. De hade ju liksom en form som de, de böjde eh, den här. Eh, Pressade. Press, förlåt, en press då. Som de använde för att forma de här kåporna då. Och den pressen, den här molden, eller den här, de den över, blev ju sliten Så att tidigare paffar har väldigt skarpa hörn. Mm. Och ju längre man kommer i utvecklingen, desto rundare blir Absolut. hörnen. Absolut, men jag tror också att det är ett annat material i de första. Det finns en myt om att det skulle vara stainless, eller vad säger jag att det skulle vara? Inte stainless, vad fan var det? Inte de <till> jord... nickel, pläterade helt enkelt. Nej, exakt, utan det var så... Plain. Ja, precis. Att det var en annan variant. Och sen mm. så blev det då, vad heter det, det blev väl nickelplated messing mässing va? Sen, va? Mm. Så, men ganska snart. Men det finns, många anser att det är så, men det finns ingen riktigt som har. Jag tycker riktigt... inte man ser skillnad. Mina Nej. är ju lite mattare kanske då. så att det kan ju vara det. Det är ju sådana utan stickers som jag ja, har. Ja, och det de, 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 de finns någonting som säger att det var brushed steel på de här mm, tidigare. Men, men det finns... Jag har läst många trådar om det där på nätet och det finns de som säger ja, men så att det så många som säger nej men det stämmer nej. inte. Och så vidare. Vi vet inte. Nej. Eh, men så är det. Så att den här handbacken och det var, målet var egentligen att få den låta som en P90 fast få den tyst. Ja men precis, ja. det är ju det som är så roligt. Ja. Eh, och det har vi hört Bonamassa säga. Och jag vet jag kommer ihåg när jag såg det att jag tänkte själv ja det är klart att det är så. Eh, det var ju liksom... Raw model var ju P90. Vi ja, vill det... ha det här ljudet, men tyst. Ja, och grejen var, det var ju aldrig ljudet som var problemet, utan var ju faktiskt brummet som var problemet. Men det resultatet blev naturligtvis, man gör en sån ganska stor designförändring och helt konstruktionsskillnad mellan mm. de två, är ju naturligtvis att det påverkar ljudet också. Såklart. Och, och det vi sa innan då, när vi skulle sätta de här, när vi pratar om de här, orden man kommer att tänka på. Så jag upplever då, vilket vi kanske kan vidimera snart, eller så inte, vi vet, vi får se när ni får lyssna sen, mm. är ju att jag tycker att en, en P90 har ett mycket eh, punchigare mellanregister, medan en, en gammal Puff också nästan är tvärtom, att den har liksom mer botten och sen en ganska spröd, fin topp. Men ett, inte, jag ska inte säga att liksom ett sänkt mellanlista, men lite ihåligare mellanlista gentemot P90 ja. trots allt. Jag är ju, jag, jag favoriserar ju paffar fortfarande. Mm. Alltså mm. om jag måste välja en mm. så skulle jag ta just de här som jag har i alla fall. Mm. Eh, nu är jag väldigt nöjd med, med den här P90 jag har också. Mm. Eh, men det är, det, det är nog mycket också om man är mer van vid det. Men, men jag upplever också att P90 då, om man har stock, alltså stock, eh, 50s wiring som det så mm. fint heter på mm. volym och puttar, då upplever jag kanske att P90 har mer olika sound i sig. Mm. Eh, av någon konstig anledning. Det händer jättemycket med mellanregistret när man rullar på ton till exempel. Som det inte riktigt gör på en paff mm. liksom och sånt. Mm. Eh, men eh, eh, ja, båda har ju klart sin charm och man känner ju igen ljuden. Ja, precis. Om, jag, jag kan ju hålla med dig där. För jag menar, det som en P90 har. Och det är ju det, det är där man alltid återkommer till, att det är ju en Single Coil. Och en Single Coil har ju oftast ett öppnare, sprödare ljud. Som när man drar ner volymen på på gitarren och har haft ja. lite overdrive, så får man... Får man alltså, då får man bort lite av det här näsiga mellanristet och den öppnar upp sig och låter lite mera... Alltså, nästa, om du har liksom en overdrive eller en fuss mm. och sen drar du ner på en P90 så låter det nästan strata om det ibland faktiskt. Mm. Vilket aldrig riktigt en P eller en Puff gör eller en Handback gör på samma sätt. Så, så att jobba med volym med olika mängder med, med overdrive eller fuss mm. med en P90 är ju väldigt intressant. Precis, det sagt. Mm. Svärar kyrkan då så har ju jag ju uh, Treblebleed på min. Så att det blir ju lite den. Mm. Uh, bleed på humbuckers med, med den. På med. Ja. Ja, Och då får man tillbaka lite grann toppen äh, och då kan man simulera likt, det här. Liksom. Likt, ja, jag. Mm. Men, uh, ja, men spännande. Vad fasiken var jag tänkte på mer? Uh, med humbuckers. Jo, uh, ni har säkert hört det där med zebra och svart och uh, vit och det mm. där. Och det har ju att göra med den här plasten då som man använde på liksom, eller... Ja, och, och det där var ju någonting som... Skedde under, och det finns väl många olika... Det finns egentligen inte så här... Vedimerat vad det berodde på. Det finns många olika teorier. Någon sa att man fick slut på det här svarta pigmentet och var tvungen att göra mickar. Ja. Och så tog man ett annat sånt. Det finns, jag vet inte om det finns belagt vad det berodde Nej. på. Å andra sidan brydde man sig inte för det satt ju under en kå. Nej men ja. exakt det. Så att någonstans Det kunde lika under, gärna varit orange. Ja, om, om det är 59, 60, någonstans där, de åren, kanske 61. Men framförallt allt under 59, 60 så gjorde stå liksom de var ju svarta från början, så att den skåpa över och sen så dök det upp då dels helvita, alltså kräm, med bägge på liksom binerna i kräm eller då zebra som det kallas, en vit och en eller en vit, en kräm, en svart. Och egentligen var det först under 70-talet när folk började plocka bort kåporna för att få mer utsignal, eller vad man var ute efter. Ja. Det var ju också en myt, eller, som kanske stämmer till viss del. Och det var då man började upptäcka att de här gamla hade, ibland hade olika färger på bobinerna mm. mm. Och sen så blev det förstås då en grej. därför mm. att double cream är den ovanligaste. Såklart. Eller om sedan kanske ovanligaste, jag vet ja. inte. Men en hel, Och den alltså... låter det mycket Ja, bättre. eller hur. Och sen så har du då liksom alla de här repro-tillverkarna har ju gjort Varianter. Jag tror det är Dimarzo de som äger Double ja, Cream. Ja det är en jävla tjafs som det där. Ja, har du läst det? Ja, för att de då får andra tillverkare inte göra Double Cream-varianter för att Dimarzo äger rättigheterna till det utseendet. Ja, jag tror att Gibson har gett sig på det där också. Mycket, jag kan mycket väl tänka. Jag, jag läste nyligen om det faktiskt. Aha, okay. ja. Det låter ju rimligt. För det är en att det var de... kring det där. Ja, det är de som kommer. Från jo, fast det var ingen som brydde sig om det när, när han började göra det. Nej, men det var ingen som brydde sig om många saker på den tiden. Jag tror tiden, att nämligen så... att han har, han har tagit patent på på double cream, eller vad det var. Ja, men det är nog så. Han har han gjort någon <kör> sån här ja. skyddat ja. konceptet. Ja. ja, vad de håller på. Ja. Eh, men men eh, generellt då, eh, på eller av, kåpa? Vad tycker du? Jag tycker på. Jag Därför, också. För att dels gillar jag hur det ser ut. Och sen så tycker jag att den här lilla, alltså många tog ju av dem, för ibland så blir de mikrofoniska med mm. mickarna och just den här metallen och ibland så behöver man då, och det beror på olika saker, ibland behöver man vaxa micken för att trådarna var lite lösa och då, då mickkåporna bidrog till den här mikrofonin. Ja. Ehm, och ibland så funkar det inte, man var tvungen att ta av det och kanske mm. till och med vaxa micken för att få det att funka. Personligen tycker jag att det här det ljudet som mickkåpan ger, det här, det, det är någon, den ger någon något sound som jag gillar, som jag tycker låter ja, men, mer som jag vill ha det. Liksom. Skulle jag sätta det på en en Ja men resegura, då skulle jag ta bort Ja. Som alla vanilen, liksom. Jo Men, ja, men, men på Les Paul tycker jag, jag ja. gillar kåpor, tycker det är snyggt. Sen kan jag tycka en Desert Burst med två stycken Double Cream är ju <laughs> otroligt snyggt. Ja. Det är väl enda gången jag kan tänka mig att... Eh, det är den dyraste ja. konfigurationen som finns att ja, köpa. typ. typ. <laughs> men ja. var det typ Page som satte det där på kartan? Och ta bort eller var det någon annan som gjorde det innan? Jag vet inte vem som var först Nej. men det var ju de här snubbarna som var tidiga. Klapp, de kan vara ja. först, jag vet inte. Alltså någon av de här tidiga Les Paul-användarna som när man börjar komma i lägre, man vill optimera. Man stod på en scen hade Marshalls på hjärnet och den här mikrofonin kanske mm. påverkar hela. Och man kanske vill ha ut mer gain av det. Så att, jag vet inte vem som var först med det. Jeff Beck kanske? Ja, ja, men just någon, det, just någon av de här snubbarna ja. var, var det nog som var tidiga med det i alla fall. Ja. Han mm. hade ju, just det, precis. Men eh, jag såg ett avsnitt från Groons. Det var nog Tom Bokovacs som var på Groons. Mm. Där de, där de liksom visade ett knep och kollade vad det var för färg på bobinerna utan att öppna upp kåpan. Ja, just det. Man kunde skruva i de där skruvarna och lysa in kunde man se. Precis. Igen. Ja, dels, kan man, jag tror man, dels kan man då göra det, man kan faktiskt, om man, är, om, om man eh, det beror på lite grann hur kåpan sitter på ovan del. Man kan faktiskt se det vid sidan av skruven på ovansidan. Men att skruva bort skruvarna i bottenplattan där och kolla in lite grann mm. också kan man göra. Äh... Man ska inte löda bort Nej. kåpan. Nej, jag skulle precis säga det. Ja. Halva priset direkt. Ja. Eller, ja, ungefär. Mm. Kan man säga. Inte halva, en, en tredjedel försvinner. Ja, men alltså oknäckta paffar är garanterat orörda. En knäckt paff vet man aldrig. Nej. Och då finns det säkerhets... Man kan ju kolla på hur den här, mm. hur den här lilla... Som alltså man säger, vad heter det? det heter den här tejpen som är rund. Kan man se mm. om den är orörd eller inte. Just min gitarr kan jag berätta, den här conversion då som vi ska spela på här. Mm. Det är 52 som har omgjort en 57 med 57 elektronik. Mm. Där är halsmycken orörd utan pattensticker. från det är 57 då. Mm. Och även då stalmycken har inte pattensticker heller. Den var däremot lagad, alltså de här vinkling, man skruvar fast micken. Ja just det, mm. de, fötterna. Fötterna, de, mm. kan, de kan tappa gängen och gå av ibland. Mm. Det är ganska skört där faktiskt. Mm. Eh, så att den här var lagad, så att när, de, när han som jag köpte den av, fick den här, eller fick han, han köpte den här gitarren. Mm. Då valde han att öppna upp och titta på, på stallmycken För att jag också, en av mina paffar, har också ett ben som är mm. ditlödd. Man löder dit som en liten mutter på. Ja, det är möjligt. Jag kommer inte ihåg hur så ja. ja, de såg också... ut. Men de här är det mm. i alla fall. Men, men, så att den var ju inte öppnad, stallmycken heller, förrän mm. han köpte den. Men i och med att det inte var stickers på den så vill han få verifierat att det var. Ah, okay. mm. Och det var det. Så att, och de är svarta där eftersom det är 57. Så det mm. ingen chans att de är vita heller. Så att. Ja, precis. Men ja, spännande. Ja, Det finns mycket att säga om det här. Det finns lika mycket myter som verifierad fakta om det här. Och Uh, ja, så det vi, det vi har sagt nu är någonting som man får ta med en nypa salt. Men det mycket av det här, som vi sagt har verkat, tror jag, vara verifierat. Uh, men det finns mycket rykten och mycket myter om det här. Ja, men mm. absolut. Och det är ju superhärligt. Mm. På sitt sätt. Det, <laughs> det, det, hör du hör inte till. det hör till. kunnat ha den här podden. Nej, och det hör ju till faktiskt det här. Ja, precis. Men mm. ska, vi, ska vi plugga in eller? Ja, men det tycker jag. Ska, vi, ska du ta handbacken och jag p 90 eller? Ska vi, så kan vi göra. Eller vi ska en spela på båda? Ska vi göra så att en spelar på båda? Okay. Så, så blir det ja, men exakt du? samma, lix, för att, för samma att, tråkiga lyx. Ni ska få höra en, en jäkligt viktig grej innan vi kör här. Det är nämligen så att vi vet ju att allt sitter i fingrarna. Mm. Så att nu ska du få höra mina fingrar. Ja, så låter de. Hur låter dina fingrar? <laughs> de låter så här. Kanon, ja. då vet vi. Då har vi, då har vi satt, <laughs> har då satt ribban. <laughs> ja <laughs> Ska vi börja med P90 då kanske? Vi börjar med P90-figuren. Ja. Och vad är det för P90? Ja, men det här berätta. är en, en, en Goldtop från 1954. Mm. Eh, original till eh, så pass att jag har bytt stall på den. Mm. Jag har originalstallet såklart, men mm. det sitter ett Motor City på den. Och det är för att du ska kunna intonera va? Exakt. Eller hur? Mm. Det, är, kolla, det, det är liksom kompenserat stall som Tom Bukovak har varit med och tagit fram med Glazer. De har ah, det här Motor City det. ihop. Jag säger Motor City hela tiden. Music City. Jag vet inte varför jag säger Motor City. Jag vet det är, inte heller. Music City Bridge. Mm. Och den heter Stud Finder. Mm. Och det kan jag verkligen rekommendera till alla er som har... Eh, juniorer eller 50-talsgitarrer, de har också en som heter eh, eh, någonting annat. Jag kommer inte ihåg nu, men det finns en modell till för mm. efter 58. Mm. Alltså 60, eller 60 och framåt. Och den, men det här är till 50-talarna. Mm. Och den ser lite skev ut, men den är jävligt bra. Och det är ju därför att på den tiden så var strängarna mycket tjockare och hade spunnen G-sträng. Så att då intonerar de här gamla stallen bra. Okej. Men efter hand ja, okay, som man fick, alltså. ja, okay. fick tunna strängar och framförallt icke-spunnen G-sträng så Behöver man kompensera de här gamla stallen? Ja, precis. Mm. Och, och sen kan vi säga att just min gitarr eh, hade jag nog kommit undan ganska bra med att ha originalet. För om du kollar på den så använder jag inte riktigt eh, Music Citys briljans fullt det. ut. Nej, just det. Den är nämligen så långt fram som den kan på den ah, sidan som okay. de flesta andra. Så att det skiljer lite från XX ja. också. Ja, coolt. Eh, men annars är det helt original. Mm. Eh, inga trouble Bleeds eller någonting sånt. Nej, ja, just det. Och originalmickar och allting sånt. Ja. Coolt. Och Old Wood. Old Wood. Så hur låter gammalt? Jo men det låter ju så här då. Mm. Stall, hur låter det mellan då? Allt på hjärnan. Ja jävlar. Ja. Yes, och eh, halsmicken. Ska vi gå till... Ja, men det måste vi göra. Eh, vi går till paf Absolut. Och vad är det för figura vi ska lyssna på nu? Då? Det är en 52-a, Goldtop, som är konverterad till 57. Och vi börjar på lead-micken så här. Ja, inte riktigt så tjockt och fett i mitten som Nej, den andra. Nej, det är en stor skillnad, absolut. Mm, på mm. stallmicken. Men mellanläget då, hur mm. låter det? Mm. Hals. Och hals. Och sen så lite single string, vi börjar på lidmiken då. Man hör ju på båda gitarrerna att de är ju inte så starka i utsignalen. Nej, precis. Men jag tycker också att man hör väldigt tydligt det som vi snackade om innan. Att, att hur han backar är lite mer skopade mm. och lite sprilligare. Mm. Medan då P90 är mer, mer midrange-fokuserad. Och det finns en spankighet där också, men den är mer, vad ska man säga, ja, mer mellanrister. Liksom. Just det, men om vi gainar mm. på lite då. Mm. Eh, om du spelar så får vi se. Mm. Det jag gillar med gamla paffar, som är så typiskt för de här med, med låg är att de är ganska spänkiga. Ja. Om jag, om jag liksom spelar sådana licks med lite fingrar och sånt, så skulle man nästan ha svårt att höra om den är tele eller läspå. Inte riktigt, men förstå vad jag menar. Liksom. Det är liksom Okej, okay. mm. vi gör likadant med p 90 då. Yes. Nu när vi har gainat upp lite. lite mer det här barket, lite mer den här midden som sticker in. Ja. Men också när man drar, drar ner pyttelite till nian kanske någonstans på den, 8,5-9 där, så då blir det väl lite mer likt Handbacken Mm, ja, men lite grann så. börjar närma sig lite, ja, så att man har ju lite range på det. Mm. Ja, men då, även om det inte var speciellt vetenskapligt och sånt, så kanske ni ändå som lyssnar har bildat en liten uppfattning om i alla fall hur... Ja, men jag har, har faktiskt gjort en liten uh, YouTube-video också, mm. som vi ska posta, där man hör skillnaden mellan P90 och Hanbackers, mm. uh, med lite annan inspelning, uh, ett an annat ljud helt enkelt. Mm. Uh, och den kan vi posta yes. också. Men ska vi gå till vår vän i söder? Yes, han kommer här. Okej, då kör vi veckans fölster. Och jag tänkte viga den här veckans segment åt att snacka lite om vad som händer närmsta tiden inom vårt område gitarr. Och Sen kan ju ni, Fredrik Uffe, och ni som lyssnar fylla på och tipsa om fler saker som händer. Eh, anledningen till att jag väljer det här temat den här veckan är främst för att det är nu till helgen är två stycken events i mina delar av landet. Först och främst är det nu till helgen Helsingborg Guitar Festival på fina Dunkers Kulturhus. Eh, det här har körts några år, fjärde året är det nu, men jag ska vara ärlig och säga att jag har varit pinsamt dålig på att gå. Lite för att jag alltid fokuserat på klassisk gitarr, jazz, kanske lite fusion, lite världsmusik. Kittlar inte så mycket för mig. Jazz kan göra det ibland. Men i år ska jag gå. Och jag ska se Jakob Bro, danska jazzgitarristen, på fredag. Eh, Bro är jättebra. Det är den typen av jazz som jag, eh, som jag gillar. Lite mer atmosfärisk jazz. Jag är dålig på gengers. Så jag kan inte riktigt säga. Men det är liksom det är inte bebop. Utan eh, det, är lite, det är lite luftigare och lite mer eh, landskap. och... Eh, Ja, men det är grymt i alla fall. Supertips på Jakob Bro. Och tips också på eh, dokumentären Music for Black Pigeons som, eh, som handlar om honom och om när han spelar in. Ja, en skiva eller flera skivor under en ganska lång eh, period. Där man får hoppa lite ihop med fantastiska musiker. De spelar in i New York och Bill Frisell är med och spelar och så vidare. Ni fattar, det är hög nivå. Det är fantastiskt bra. Och den låg på SVT Play. Ska inte svära på att den ligger kvar, men det var inte länge sedan så jag såg den swisha förbi där, så, så tips på det. Music for Black Pigeons dokumentär. En annan höjdpunkt på lineupen på Helsingborg Guitar Festival är Gustav Lundgren, som spelar på torsdag. Och han är ju en sån mästare på Django Reinhardt-grejen. Otroligt bra. Jag upptäckte honom genom en intervju i vår podcast, Guitar Gigs. Och sen lyssnade jag lite på hans plattor på Spotify, och det är ju... Ja, det, det tar ju tag igen den här Django-grejen. bra. Svårt att gå och se Django också, så det här är kanske second best. Um, kommer antagligen inte kunna komma loss på torsdag, men vi får se. Uh, utöver det här så är det då fler konserter, workshops, föreläsningar och lite gitarrbyggare som ställer ut. Bland annat vet jag Thomas Fredholm, um, och det vill jag gå och spana på. Och till den här delen så är det liksom då är det fritt inträde till den utställningen. Och flera av föreläsningarna vet jag att det också är fritt inträde till. Och utöver det ganska modesta biljettpriset till övriga konserter och workshops och så vidare. Så supertips på fina Dunkes Kulturhus nere vid vattnet i Helsingborg. Eh, sen då, nu samma helg på lördag, är det också då gitarrloppisen i Malmö på Mitt mellan 11 och 15. Och det var väldigt härligt förra året. Eh, väldigt stor blandning av prylar. Mycket privatpersoner som har hyrt ett bord och tagit med sig allt från vinylplattor till gamla rackburkar till eh, Jesus och så vidare och så vidare. Eh, men även lite mer proffs som man får säga så. Västerberg var där förra året och sålde lite grejer. Inte gitarrer tror jag men kanske någon kropp. Och, och lite delar. Eh, Malmö Gitarrverkstad är där och säljer. Var där förra året också. Säljer verkligen delar. Det var ett gediget sortiment. Eh, generellt sett ska man väl säga att den här loppet det är mer 60 tals tejskos än vad det är burstar så, eh, så kan man få liksom mindsetet rätt. Eh, jag ska försöka ta mig neråt och så se om jag hittar något som jag inte visste jag behövde. Tips på det då. 11 till 15 på Mitt Möllan. Hoppar man av i triangeln är det ingen jättelång promenad. Eh, och sen är det inte långt kvar till mässan i Göteborg heller. Gott Guitars, eller Got Guitars, ja hur säger man? Lite knepigt namn. Eh, som är 20-21 april. Och jag har aldrig varit där. Men om en slump så är jag i Göteborg den helgen. Och jag borde försöka ta mig förbi där. Även om jag inte alls är där av den anledningen. Men det vore himla kul. Och Fredrik Uffe, ni har ju varit där båda två. Kan inte ni berätta lite mer om vad man kan förvänta sig som besökare där? Ska någon av er dit? Spoiler alert, det ska ni inte för ni ska göra riktigt sjuka grejer den helgen. Men berätta ändå vad man kan göra. Och vad har ni mer för tips på mässor och events som kommer här framöver som man inte får missa? Och samma till er som lyssnar. Vad är det för någonting som händer här framöver som vi inte får missa? Tipsa varandra. Det finns så himla mycket härliga grejer. Och Alla de här sakerna är inte alltid enka, enkla att hitta eller bäst i världen på att marknadsföra sig. Så det är därför vi måste hjälpa varandra. Så man inte missar alla guldkornen. Ja, vi hörs väl på sociala medier och det är där vi kan tipsa varandra. Eh, vi finns på Facebook, Instagram, Podbean och YouTube. Och så hörs vi ju nästa vecka. Har det gått så länge? Och så får vi se om vi ses på någon av eventen till helgen här nu då. Hej på er! Ja, du, Fredrik Fölster. Ja, Loppis i Malmö, den hade vi med att gå på. Ja, det har varit kul. Och Dunkers är ju fint, som man säger. Ja. Eh, men vad har du på tapeten, så att säga? Egentligen är väl, eh, som sagt vad han nämner ju Göteborgsmässan. Mm. Eh, som, som vi missar, tror jag. Vi missar, både du och jag, eh, av förvisso trevliga skäl. Ja. Eh, men, men vi missar den. Mm. Eh, men sen måste vi naturligtvis nämna Umeå. Mm. Eh, fjärde, femte. Maj va? Ja, den tredje, fjärde. Ah, ja, den den helgen. helgen. Första helgen i Första, Exakt. Mm. Och eh, jag har inte helt hundra bestämt om jag ska dit, men jag tror jag ska dit. Mm, jag kommer åka dit i alla fall. Det har jag bestämt. Precis. Det kommer att bli lite tajt. För vi kommer hem från Nashville veck samma vecka. Ja. Men eh, det får gå. Ja. Så det ska bli spännande. Och det är ju ett jäkla coolt event också. Eh, Göteborgsmässan är också jättebra. Mm. Eh, det som är kul med Umeå är ju då att hela stan backar upp. Ja, just det. Först har vi Gitarrmuseet som är helt fantastiskt bra. Ja. Men också i år så, vad jag förstår, så kommer stan ha musik överallt. Ja. I samband med det här. Så det är superkul. Ja, så Det verkar ju som att Umeå kommun eller stan liksom är väldigt investerade i det här. Och Det kan ju också ha att göra med att museet har dragit mycket för det hela. Och, men det känns som att hela kommunen är intresserad av att att marknadsföra sig själv med. Ja, men verkligen. Och jag pratade mm. med Leif, eh, generalen då, eh, häromdagen. Eh, och det kommer eh, eh, finska och norska eh, utställare också. Mm. Och besökare framför allt. Mm. De arrangerar sådana här resor därifrån, så det är kul. Mm. Mm. Eh, så den får vi inte missa. Eh, är det något annat? Nej, inte, inte mer än att följa lite grann vad vi tyckte. Om, jag har inte varit i Umeå, men jag tycker att, och jag har inte varit, Jämfört med bägge åren i, i Göteborg, men förra året så var det skitbra tycker jag. Ja, en lite, min, lite mindre mässa, men trevlig lokal som de kanske börjar växa ur. Men jag upplever det som att det var en jättetrevlig mässa. Göteborg? Ja, ja och de har ju två eh, lokaler i år. Aha, okay. har, eh, en lokal på andra sidan gatan om jag har förstått rätt. Aha, okay. ja okej. ja de gör större i år? Ja. Absolut. Jag tycker att jag har varit där två år, två år har jag varit där det har varit suveränt bra. Mm. Faktiskt, jäkligt trevliga lokaler. Och det är härligt också att vara in, mitt inne i stan, så här. man kan gå och käka och liksom mm. fixa och dona. Och, och, så här. och vi hade ju tur att gå och titta på Fantastiska Ludvig Hart också då ja. när vi var där. Ja. Det var ju en toppen, toppen helg. Mm. Eh, men tänker gitarrmässigt, det är ju, sen är det ju frysen då, så eh, inte är på frysen länge, men ska ner vid en gitarrshow som är i oktober. Mm. Jag tror inte att det är några andra gitarrevent i Stockholm. Er, Uh, Rydman har inget camp tror jag, och det skulle kunna vara då att det är den här Uppsala gitarrfestival va? Ja. Jag vet inte när faktiskt. För har jag har dålig koll på det, ja. och, och det som Fölster säger om det här som var på Dunker så är att det, de här akustiska eventen har jag inte jag Har inte gått på dem, jag har hållit mig borta lite grann med flit. Ja. Nej, och, och egentligen enda, det musikaliska, det finns säkert massvis med konserter som jag inte, men alltså på förekommande anledning av vad vi har för intresse så är det så att Black Crowes är ute turné lite grann i sommar. Mm. Och de gör tydligen ett gig då, om jag förstått det hela, i Köpenhamn och på Sweden Rock. Yes, precis. Jag är lite kluven för att jag tycker att Alltså jag älskar bandet. Mm. nu måste man ju nästan göra om man har spelat i mm. ett, ett tribitband i 20 år. Men jag är lite tveksam till deras... Alltså de nya låtarna som kommit är bra, men de är inte så här, wow. Och sen tycker jag att det är lite money Det är brorsorna har sparkat ja. alla originalmedlemmar och sen så åker de ut. Ja, men det är det här. faktum är att ja. jag tycker bandet låter bättre än någonsin också. Jag saknar i för sig Mark Ward och trummisen och alla de här, men ja. jag tycker det låter bra. Jo, men det gör det förstås, och jag skulle nog hemskt gärna vilja se det, men vi får se helt enkelt. Mm. Det är som... inte gå på Sweden Rock. Nej, det är, men om man kan ju snabbt in, snabbt ut, ja, men <laughs> Eller Det är väldigt dyrt. Ja, det är sant. Det är sant. Ja, då är det roligare ja. att åka, då kan man ju åka till Köpenhamn istället. Ja Säkert slutsålt. Men eh, ja. om man inte vill vänta då till tills dess och ändå uppleva sån här musik så ja. <laughs> 12 april spelar vi på gamla Enskede Bryggerier. Just det. Mm. Och ni vill höra Black Crowes låtar fast inte med original. Ja, och det är en sån här after work-fredag. Mm. Så att det, vi spelar tidigt, så det är mm. ganska kul. Det är mm. en så här, bryggeriet har som after work, så att det är mm. supergod öl och förhoppningsvis bra musik. Mm. Kom dit, fri entré. Ja, om det är klockrent. Vad som händer i vår. Hem. Men vi spelar mm. också, nej men vi kan vi köra på mera. Ja. Näsbryggeri spelar vi också ja. på. I juni va? Ja, 28 juni så är vi ute i Ydre kommun utanför Tranås, mina gamla hemtrakter. Och spelar på Näsgård som är då även ett bryggeri. Ja. Som har en pub där. Mm. Så befinner ni er mot förmodan i södra i, i slutet på juni så är ni hjärtligt välkomna. Precis. Eller får ni åka dit bara för att hälsa på? Kan jag också. Ja, mm. ja, det är jättefint där jag, Har jag sett på bilder. Jag har inte varit där än. Men... Och, och spelar vi ihop med bandet Miraris också. Får inte glömma att säga. A Ronin Miraris. Mm, typ. <laughs> typ. Tranås band ja. med min gamla kompis Janne Dickman. Eh, väl värt att se. Är det trummannen va? Mm, mm. Precis. Som restaurerar trummor. Drums Recycled. Men det måste ju hända mm. fler roliga saker Tänker jag i stan. Det är massa, massa massa saker. Men in, gitarrrelaterat inte så mycket. Eller som jag kan, inte som jag kommer på just nu nej, i alla fall. Mm. Nej. Men det finns, ju, alltså det, är ju, det finns ju hela tiden roliga konserter att gå på och allting sånt. Och Brad Paisley spelar här för inte så länge sedan, det missade jag förstås. Det hade ju varit kul att se förvisso. Mm. Men uh, ja. Jag var och kollade på Halm häromdagen. Ah. Det var ju jävligt bra. Coolt. Superbra band. Mm. Titta in dem. Mm. Eh, Marcus King ska ut på turné, tyvärr inte här uppe. Aj då. Är Europa turné utan Skandinavien eller bra. Ja... Uh, mm. uh, nej, han är ju, spelar nog också i Danmark, tror jag. Mm. Uh, om jag uh, och det ska bli kul. Han har släppt en ny skiva. Mm. Uh, som uh, Rubin har proddat. Aha, Mycket vattendelar där ute. Ja, det förstår jag. Uh. Det låter ju inte... All My Brothers längre, kan man säga. Nej, och det kanske är lika bra, höll jag på att säga. Uh, jo, uh. Jag, jo, han har gjort mm. några sådana plattor och det är skitbra. Jag gillar ju det. För sig. Mm. Det här nya är lite mera... Soul, faktiskt. Mm. Han har ju väldigt grym röst. Ja. Soul med gitarrsolo. Ja, alltså, han är så pass begåvad och mycket bredare än att bara låsa in, låsa in sig i en, en genre. Tycker jag, mm. faktiskt. Men mm. Fölster kommer posta eh, om eh, sitt inslag. Mm. Eh, och fyll gärna på då, så får vi en liten kalender allihopa. Ja, vad det vad som kanon. händer. Ja, eh, och det är det fler såna här loppisar, gitarrlopp. Jag vet att det arrangeras lite här och där, Och då och då. Så äh, lägg in det där då. Ja men verkligen. Så får vi en liten lista. Yes. Mm. Uh, och nu ska vi bli, utsätta oss för... Sadism. <laughs> ja precis. <laughs> veckans, pryl. Ja. veckans pryl. Yes. Veckans pryl Fredrik. Vad, ja, vad är det här Ja, veckans någonting? pryl kommer ju då från Square Wave uppe i Lula. Mm. Det var det vi kom fram till, att BD där står i landskoden eller vad det nu är. Något sånt där. Eh, den är en, en fuss jag vet inte riktigt vad den bygger på faktiskt som jag ska mm. vara helt ärlig. Eh, men jag tror att den har dubbla såna här... Eh, eh, di dioder jag ja, mm. Mm. Eh, Så att eh, det är väl lite grann åt hållet Vet du om det är kisel eller om det är germanium? Ja, det är germanium. Det är germanium, ja, okay. absolut. Ja. Eh, och den, jag har ju den här fettfassen också, den har vi haft med förut här. Mm. Eh, och jag tycker att den här påminner om den, men den har liksom mera range än den. Okay. Eh, den kan gå lite, låta lite mer vintage, men också lite mer modern. Mm. Den har då eh, två stycken kontroller, en som är typ mängden fuss, mm. och den andra är typ mängden volym. Mm. Jag säger typ för att jag tycker att de hänger ihop lite grann. Så ja, de alltså interagerar ganska mycket. Mm. Exakt. Och så har den en liten switch där man kan sl slå av mellan fat och... Tjockt och tunt eller fylligt mm. och tunt om man mm. så säger. Och den skär lite bas, för de kan bli lite bas. Ja, exakt, ja. exakt. Mm. Men och, när man spelar handbacker eller single kan man ställa Nu spelar vi single På tysken och då har jag på fett. Men jag ska visa båda lägena. Mm. Eh, den är ju hammarlackad då såklart. Åh, oh, det är så fint. Yes, ja. yes. De är snygga som bara den. De här, ja, men också ja. bra. Och den funkar bra ihop med andra pedaler och sånt. Fussar mm. kan vara lite känsliga ibland, men den här funkar väldigt bra. Eh, jag har den här på mitt bord nu, så jag är jättenöjd. Mm. Och nu har vi då gått från Les Pauler till Tysktelen och våran UA Dream. Med då... Ja, men det känns tryggt. Ja, det, det är alltså samma upplägg som vi brukar ha mm. när vi testar pedaler. Eh, ljudet utan pedal låter så här. Det är ja. rent. Ja. Vill vi ha lite grit på det där? Eller? Nej, vi kör på det. Det där. funkar nog bra tror jag. Ja. Mm. Eh, Då har jag ställt in fussen då på att den vänstra ratten då som säger mängden fuss är på noll. Mm. Eh, och den andra ratten som är typ lite volymig eh, är på klockan 12. Mm -hmm. mm. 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 Noll och 12. Ja, bra. Bra kombination. <laughs> och, då, och switchen är på fat. All right. Och då låter den så här. Mm. Om jag sätter upp på tunt, mm. spelar först på fat så switchar jag medan du ja. spelar. Ja visst. Ja, och då kan man nästan kompensera upp med lite fuss här då. För det var inte bara EQ utan var lite gain också. Mm. Mm. Det här är ju magiskt bra ljud tycker ja, jag. Jättebra. Om du bara står tillbaka på fett igen då? Nu, nu har ja. jag då, fussen är liksom klockan fy... Nej, klockan tio. Ja. Eh. Det är ganska ordentligt mycket fetare. Ja, alltså det är någonting i lågmidden som läggs till plus lite gain också. Mm. Så att om jag drar ner lite på den högra då medan du spelar. Mm. Ja, det var... Det försvinner volymen för mycket. Ja. Men eh, jag skulle kunna eh, helt enkelt göra så att eh, jag eh, sätter på tunt igen då. Mm. Och så, så fläskar jag på lite mer grejer sätter den på 12 Nu mm. båda på 12 mm. Fat, samma. Ja. Ascoolt. Ja, och vi tar volymen upp till klockan tre då. Mm. Och tunt. Låter coolt, men jag kör på fatt och så mm. drar jag ner lite Fuss. Mm. Och sen så ska du, äh, låta volymen vara kvar på klockan tre mm. Fussen är på fyra 4. Äh, sätter den på tre då för sakers skull. Äh, och men... så ska vi på och dra ner då på gitarren Klockan först, nio va? Äh, förlåt, klockan nio, Full, full fart på gitarren <laughs> ja, full fart Och så drar du ner. Typ till, till klockan sju Klockan fem och typ 3 typ Ta tillbaka den till fem då? Där någonstans. Nej, lite mer. Oj, nu bytte jag mick ja. Där. Och så tar jag ta tunt här nu. Mm. Ja, nu klingar det. Ja, de är användbara. Ja, men verkligen. Jag skulle nästan mm. vilja ha den här switchen på fotomkopplare. Ja, nästan. Nej men äh, asschysst faktiskt. För att det, det är liksom så många olika varianter som man äh, vill kunna liksom... Äh, ja men ibland vill man ha det här feta, runda och ibland vill man ha det andra kompet. Så att mm. köper liksom man två pedaler eller så får man vara snabb ner och ställa om med Ja fingret. men precis. Det, alltså, det som är coolt med det hela är ju för att många, framförallt då, germaniumfussar blir lite för tjocka liksom i just låg Exakt, exakt. Och att just att kunna... Få, ha här, det, är inte, det är inte bara en gång som jag vill att, liksom tänk att man haft en sån mm. switch. Eller man tonratt som man skär lite i botten. Mm. Och det här gör jag ju precis det. Jag ja, men, att, skillnaden ja. mellan den här och fettfasen tycker jag, det är, det är säkert vitt skilda pedaler. Men tonmässigt så tycker jag att, att fettfasen är som den här på tunn, mm. fast den har mer gain. Då. All right. eh, och så att när jag kör den så kör jag den på Jag kör den liksom så här, på feta läget. Och när du säger så här. Ja, så, men jag ska, jag ska mm. säga. Det var det där klockan 11 och klockan 11. Typ, mm. Och så spelade jag den på, in i min automaton. Okej. Okay. Och det låter så här. Det är ganska mycket fuss ju. Sådär. Ja, absolut. Men också EQ'n då i, i automatonen gör att det här hoppar fram lite mer. Så ja, just att det, det. Eh, för jag vill ha liksom lite det här mer mättade. Mm. Men med samma då, sound fast med tunt låter ju mm. så här då. Och då hopp, hopp, Det här skulle jag nog välja om jag inte spelade in i en annan pedal under Ja men precis. Ja. ja. Ja men coolt. Ja men den låter ju skitbra tycker jag. Riktigt roligt. Så, eh, Square Wave BD Sadistfuss. Alltså, jag <laughs> gillar inte riktigt namnet. Men okej. Okay. Ja. Den får gå för den här gången. Ja. För den låter allt annat än sadist. Ja, tycker jag. den låter skitbra. Coolt. Mm. Men eh, det var allt för denna gång. Det var det. Ja. Tack och förlåt. <laughs> Verkligen. Så ses vi nästa vecka. Okay. He hej då.